Hey everybody, welcome to today's show. Today we're working from Hej och välkommen till en ny vlogg. Tjena. Vi har lite hemmakontor idag. Och vi har bestämt lunch från Holy Greens. Amanda tog en asiatisk räka och jag tog en laxokado med sesamdressing. Recommend de båda. Idag kommer jag välja. Jag älskar sådana här dagar, gud vad mysigt. Jätte. Borde ju fixa mig liksom, men mjukisarna känns väldigt bekväma just nu. Så då hade jag väl kardashianskap. Och då oj vad det här ska bli gott. Jättehungrig. Jag vill nog inte andas med något. Nej. Gosh. Alltså jag älskar det här. Det här var så länge sedan också. Det är nog min favoritlunch. Okej, hörni, nu har Emilia gått och jag har 2 minuter på mig. Alltså 2 minuter på mig att vara klar. För att jag och Klara ska på gala, tror jag. Alltså jag tror det är en gala, men i alla fall en prisutdelning för att vi har blivit nominerade för vår podd. Och Klara ska plocka upp mig om 5 minuter. För nu är det en liten no makeup makeup. Klara liksom full glam. Men det är det här vi har med nu. Jag vet liksom inte hur det här ser ut i ordentligt ljus heller. Men jag har också på mig en liten väst, kostymbyxor som är alldeles för långa. Och det är ju nästa problem. Vad fan jag ska på mig. Gud hörni, varför blir det alltid så här? Jag har inte tid för er egentligen. Okej, min tanke är att jag tar ett par klackar. Det var här jag på mitt brors bröllop och de är verkligen så nerfästade. Det är så. Okej, jag skakar för att jag är så stressad. Jag tar lite parfym. Extra deo. Det hinner inte göra så mycket på. Nej, fast det ser fruktansvärt ut. Jag tänker att vi får nödlösa det här. Jag ska också ha packat en väska för att jag ska sova hos min flickvän. Och det har jag ju inte gjort. Så det kan jag göra medan locktången håller på och värmer. Okej, den där. Mjukisar, sweater. Jag tror så. Ett linne, strumpor. Jag funderar på om jag ska ha ett litet skärp. Typ att det blir lite mer dressat, jag tror det. Ja, hörni. Ja. Oj, gud vad sned ni är. Så. Vi kör ett litet skärp till. Gud, nipple syns nästan. Wow. Okej, den är packad. Åh jävlar vad vatten är nu. Okej, jag tänker vi lockar liksom runt ansiktet bara. Varför stressar jag alltid så här? Vad är det för grej? Nej men nu hinner jag förväntat. Okej, så för att min lägenhet inte brinner upp. Vad mer? Typ en jacka eller? I'm freezing, okej. Genombrott på poddmarknaden 2023. På nolltid nådde denna poddduo till toppen av poddtoppen och det på rekordtid. Genombrott är... Vad fan hände? Jag kommer inte att vi inte ser någon för att det är så starkt ljus. För jag ser att jag går skitkissnödig. Ja. Så jag tänker att fatta oss kort. Extremt kort, Alice. Men vi är ju bästa vänner. Och satt och pratade en kväll i soffan om att ska vi inte prata liksom... Allt vi säger här i soffan ska vi inte låta alla få höra det. Och... Vad så gör vi i Sri Lanka? Du är ihop med deltagaren som är programledare för... Vi är gravid. Exakt. Och du blir lebb. Exakt. Och då tänkte vi... Men då tänkte vi starta podd! Och döper den till vad fan hände? Och det
en ära att få jobba med dig, Klara, min bästa vän. Och att vi kallar det ett jobb, för att det är verkligen, alltså vi har kanske det flamsigaste innehållet här av alla som har otroligt innehåll. Alla som säger viktiga saker här. Vissa var det innan bara, de pratar om något viktigt, Alice. Bara, fan. Men vi är väldigt, väldigt tacksamma och väldigt stolta och väldigt glada. Och vi har några att tacka. Framförallt Freddy och Gabby på Ejsas. Som har tålamod med Klara och hennes attityd. Benil, alltså förlåt. Klara har en kille, alltså baby daddy, som heter John. Det var då deltagaren. Och han sköter alla våra sociala medier och våra Instagram och TikTok-konton. Han har morotat att bli sig bättre. Tack Benny. Det här är jätteärfint. Vi har ju haft på det typ en kvart. Och vi har så många att tacka. Det är så många att tacka, det här känns så stort. Men tack snälla alla som lyssnar. Det kanske inte är någon av er. Och gör de här. Jag heter Alice Stenlöf, det här är jag, Klara Tandy. Jag har stor respekt för radio och podd. Men vi pratar med som inte i din hand. Nu måste jag kissa. Tack så mycket. Det är så jävla putsat. Vi har precis vunnit årets genombrott. Alltså, det är så sjukt. Hej. Jag har inte vloggat på hela veckan. För att den här veckan har varit, den har varit så intensiv. Och jag har liksom inte kunnat sova ordentligt. För att jag har haft så mycket i min skalle. Och jag har varit ett brak den här veckan. Alltså när jag inte sover ordentligt så funkar ingenting. Och det känns som varenda timme av den här veckan har jag bara varit stressad. Så att nu är det lördag. Och jag har varit och ätit frukost på lillebrors, såklart. Men i natt så fick jag sovit 9 timmar. Och jag är så tacksam för den natten. Alltså, sömn är så underskattat. Sömn är det finaste vi har. Så att nu är jag utvilad och ska ta tag i min stökiga lägenhet. För att den här dagen har jag tänkt bara ska vara mys. Nu har jag liksom ätit min favoritfrukost. Jag har läst lite bok, jag har snart läst ut min bok och jag vill prata mer om den när jag är klar. Men jag ska ta en liten paus i bokläsandet för att jag ska städa min lägenhet. Den här dagen ska bara vara, lyssna på musik, lyssna på podd, läsa bok, städa, mysa runt i min lägenhet. Och det är också så kallt och stormigt ute, vilket gör det ännu mysigare att vara inomhus hela dagen. Men sen så vill jag också gå och köpa nya blommor, för att det är en sån sak som jag inte hunnit med den här veckan. Min hälsa och min lägenhet. Jag har haft allt annat än tid för mig själv. Så att den här dagen ska bli for me and my soul. Jag behöver också tvätta och städa. Jag älskar helgdagar utan några planer. Och kväll ska jag och Amani laga mat. Alltså vi är ett sånt par som alltid beställer hem Foodora. Beställer hem mat i all ära, men det är mysigt när man liksom har ett recept och man har varit och handlat och ska laga mat tillsammans. Och vi gör liksom inte det. Så ikväll ska vi laga mat. Vi har inte bestämt vad vi ska laga. Och så ska vi kolla på någon mysig film. Åh, mysigt. Och jag ska försöka hitta tillbaka till mig själv. För att jag har varit ett vrak den här veckan. Stressad och sömnbrist. Så, ni ska hänga med på min lördag. Det är det jag försöker säga. Och jag har på mig min tröja från Skims. Och mina mjukisar från Gina Tricot som ni har frågat mig om på Instagram. Jag har storlek 40 vill jag säga i de här mjukisarna. Värt att tillägga, för att jag köpte dem i 38, vilket är min, alltså vad jag brukar köpa. Men de var lite tajta. Så vill jag ha dem lite oversized, gå upp i storlek. Nu ska vi ta tag i disken för att mitt kök ser ut som 7 svåra år. Hej mina, mina korvar. Hej älsklingar, det är Nana. Jag kommer, jag ska bara diska. Åh, min älskling!
ska jag sätta mig och jobba lite. Jag tänker att jag ska använda den här lördagen till att göra nästa vecka så bra den bara kan bli. Så nu ska jag beta av lite ångestmoment som jag inte hunnit med under veckan. Jag har penna och papper. Alltså kolla den här pennan. Hur sexig. Penna och skrivblock är alltså min fetisch. Jag älskar pennor och block. Och typ dagböcker och... Jag vet inte varför det tog slut här. Men vi ska i alla fall jobba lite. Jag har min to-do och mitt anteckningsblock. Och lite anteckningar. Min flickvän är på väg med lunch från A Bowl. Om ni inte ätit kycklingbowlen på A Bowl på Söder. Ni måste testa. Alltså jag bara levererar som mattips på mattips. Och ni får inte missa dem när jag pratar om dem. För att när jag säger att något är gott, då är det gott. Så ni måste testa. Oh my god. Alltså. Det enda jag vill göra min lördag är det här hinkorven. La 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 la. Då går jag nu. Kan gå nu. Stampe. Jag tar över. Man ser ju vart hon har varit. Snufsat. Nej, vad kan du? Jag vet, jag ska. Det ska värmas upp. Tänk för dig, det är bra, tänk dig. Du, om vi säger hejdå till honom nu. Vänta, vänta. Nu är det jag. Hej, korven. Hon är helt insmord. Är du kall? Ja, men lite skönt för fötterna. Nej, hon är varm och god nu efter badet. Kolla de här. Kolla de här rena tossingarna. De har inte gått en mil ens. Nej, jag vet. Vad hon för skostorlek? Vad för skostorlek? Det var det så här hon älskar att ligga. Hon älskar att ligga så här. Hon brukar ta tag i dem själv. Och det här är roligt. Då ligger hon så när man typ byter blöja. Så man behöver inte göra någonting själv. Alltså, vad duktig du är. Va? Du vet vad som är gosigt att sitta med henne nu. Att sitta på henne. Eller inte sitta på henne. Att hon sitter på dig. Och så liksom har du henne över ditt lår. Och så sitter hon sig mot bröstet och myser. Kolla, så hon älskar det här. Alltså vi är så jävla sega idag. Vi är med. Kan du romantisera vardagen lite nu? Vi drömmer oss iväg. Så vad bra vi. Det är lugnt där vi. Mamma. Mamma är här. Om jag bara. Att du kan sätta ner dem nu. Oj. Vad spänns dem. En timme att välja film. Vi väljer film. Det tar 5 minuter för henne att somna. Så att hon har sovit igenom en film. Jag har läst ut min bok. Jag har bäddat rent min säng. Och nu ska jag väcka henne. Så att vi ska gå och lägga oss. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här. Jag vet inte ens vad den här vloggen blev. Men ja. Vi ses i nästa video. Jag älskar er. Kolla.